Jag bara kom på en grej. Alltså, vi har ju växt upp i samma stad. Jag har verkligen inte för mig att du hette Farao när du var liten. Nej, jag är inte döpt till Farao. Nej, är du inte? Va? Har du döpt till då? Typ där, varje gång någon frågar mig det så tänker jag att jag måste komma på så här, a really good story. But my story is so boring. Men vad heter så, du? Men då hette jag Marcus innan. Jag heter Men vänta, stopp. Let me get things right here. Jag stod på jobbet, hade jättetråkigt och tänkte... Okej, let's do something radical. Jag byter namn. Och då tänkte jag att jag skulle byta namn till Isidor. Och det här Isidor? Var, ja, men så tyckte jag så här, det är tvåstavigt, det kommer bli Isse. Eller det kommer bli så här, Dorre, det är inget bra. Plus att sen hade Sagan om ringen premiär. Och då gick det inte det, för då skulle folk tro att jag var Sagan om ringen freak. Som bara, Isildor. Gandalf Groot hade ju varit väldigt roligt för sig. Om jag köpte upp en typ bara, I'm Gandalf the gay. För så när jag ringer hon bara, Skatteverket Britt-Marie. Jag bara, hej, jag skulle vilja byta namn. Hon bara, vad vill du heta då? Jag vill heta Farao. Hon bara, ja, hur vill du stava det? Jag bara, F-A-R-O. Jag skickar nya papper till dig imorgon och går middag. Klick. Jag bara, vad är solen? Jag tror att jag bytte namn. Och då stod jag på jobbet så jag bara, Barbro, jag tror att jag bytte namn. Hon bara, jaha, vad bytte du till då? Nej, men tror jag att jag bytte till Farao? Men jag älskar dig! Bra, bra, bra! Vad jobbar du på Farao? Britta, han har bytt namn! Farao, tycker jag. Det var lite kul, alltså.